Vi startade Ball Coffee för 3 år sedan med stor passion för specialkaffe som sammanfattas genom transparens, kvalitet och hållbarhet som står utifrån den ohållbara industriproduktionen. Vi vill göra specialkaffe tillgängligt för allmänheten och tack vare Almi så kunde vi starta i form av ett mikrolån som sedan gick över i mer betydande affärsutveckling och dessutom ett jättefint mentorskap.